Hej på er, Ann-Britt Schmitzer heter jag. Jag tänkte visa hur man gör när man centrerar en stor mängd lera. Och när man inte kanske klarar av hela mängden på en gång. Jag ska visa hur man gör, man bygger på själva centreringen så att du kan dreja lite större. Håll det godo! Här har jag 1 kilo i varje klump då. Så jag börjar med den ena. Ja, nummer 1. Då tar vi nummer 2. Så tar vi nummer 3. Jag gör dem lite runda i botten innan jag slår fast dem. Så, sen är det bara att dreja på.